Il fait. Kan hon byta? Ger ett byte till sen där. Ger ett byte till sen. Ja. Vad fint hon bytte då. Inget på det här också. Jag vet inte om det inte är med. Vi kan hoppa lite högre med henne. Det räcker så. Jag får inga bra.
Kan hon byta? Gör ett byte till sen där. Ja. Gör ett byte till sen. Ja. Fan, vad fint hon bytte då. Inget på det här vattnet. Jag ringer lite inte med. Vi kan hoppa lite högre männen. Det räcker så. Jag får inga bra.